Nu är vi vid gränskontrollsgrejen. Våra pass har vi, ja, de är borta nu. De har tagit dem. Vi ska väl gå igenom visum och allt möjligt. Det är rätt så segt att sitta här faktiskt. Vi trodde att vi skulle sitta här i 3 timmar. Nu visar det sig att det är 4,5. Vi har antagligen suttit redan här i 3 timmar. Gjort ingenting. De sa att det skulle finnas en kiosk. Då tänkte vi att vi kunde göra slut på våra sista rubel. Men så blev det inte, för att det finns ingen kiosk här. Det är skitpissigt väder, så man kan inte direkt göra någonting överhuvudtaget. Jonas tycker att det är obehagligt, jag också. Det känns som att de granskar henne i sömmarna. Men ja, förhoppningsvis så åker vi snart. Annars har vi det jätteroligt. Typ. Nej, det är rätt så segt. Det händer inte så mycket alls faktiskt. Naturen var absolut inte det som man blev lovad att det skulle vara. Men ja, våran mat är slut också. Jag precis käkade upp våra sista chokladbitar som vi köpte igår, när fan det nu var. Ja, vi har lite vatten. Men ja, vi får klara oss helt enkelt. Ha det så bra så länge.